Automotorsport har tagit sig till Grekland för provkörning av nya Audi RS3. Igår hade vi lite driftingövningar på kvällen och lite körningar i bergen. Vädret var hemskt, så att det var väl typ 2 decimeter vatten på vissa ställen och galet med översvämningar och det var lite småkaos. Så igår fick vi inte så himla jättebra körning, men idag är vi på racebana, ska få ha lite pace driver med stippler framför, så att idag ska vi förhoppningsvis känna på hur fantastiskt den nya RS3 ska vara då. Nyheterna är bland annat då uppdaterad motor, givetvis samma gamla den är uppdaterad, men 5 cylindrar, turbo, 2,5 liter. 400 hästkrafter, vilket är lika mycket som den förra generationen, men det är över ett större del av varvtalsregistret nu, så att uppgradering där, och sen har den nu 20 Newtonmeter extra och även det bandet med vridmoment har blivit över en större del av kurvan. Väldigt många andra VAG-produkter, så är det givetvis en DSG dubbelkopplingslåda, S-Tronic eller vad Audi kallar dem. 7 växlar som sen går bak till det som kanske är största nyheten, det som Audi kallar RS Torque Splitter. Någonstans här inne bakom sitter den. Det är en liknande mockapär som du hittar på nya Golf R och Cupra Formentor VZ5 då, som för övrigt har en väldigt lik 5-cylindrig motor som den här har. Den fungerar ju så att det är 2 stycken elektroniskt styrda flerskiviga lamellkopplingar. En sitter till varje drivaxel och i och med att de här är elektriskt styrda då och lite knappande i koden av några snillen där i Tyskland, så ska den här vara mycket mer dynamisk och kunna skicka vridmomentet till helt rätt plats vid helt rätt tillfälle. Det ger också möjligheten till ett par speciella körlägen som vi kan hoppa in i bilen och kolla på. När man väl hoppar in i bilen då så ser det ut som typiskt det gör i en Audi. Väldigt likt i andra Audis då. Det som är det nya då, det var de här nya körlägena. Du har en knapp på ratten, det står RS på. Så har du då RS Individual, RS Performance och RS Torque Rear. Den sistnämnda då som är det nya driftläget då, som är möjligt på grund av den här nya RS Torque Splittern bak, som kan skicka allt vridmoment som går till bakaxeln till ena hjulet för att få ut baken riktigt ordentligt. Det var det vi testade igår på den här driftingbanan, och jag kan ju säga att baken går ut riktigt fort. Det är extremt enkelt att få ett ställ på den. Lite för enkelt. Stippler satt bredvid och bara hela tiden så här: less power, less power, less power. Jag snurrar ut ett par gånger. Jag vet inte, det är kanske bra att det här är filminspelat så man kan klippa bort lite, annars hade det kanske varit pinsamt att visa alla mina snurrningar. Jag fick in några bra i alla fall. Några bra sladdar. Och sen när man också är inne i den här menyn då, Audi Drive Select, ser du RS Performance som är ett annat nytt körläge som är specifikt gjort för barnkörning och då anpassat efter semislicksdäcken som är nya till den här modellen. Första gången det finns från fabrik på en RS3, och som sagt, det ska göra bilen ännu jäkla snabbare, och den körning vi har hunnit göra hittills, även om det var väldigt blött igår, har visat sig att den är extremt kompetent och grepp i mängder, snabb som stryk, alltså rakt fram. Det är en sån här härlig bil när man den har kraft väldigt långt ner i varvtalsregistret. Det märks på typ motorvägskörning, så att vid omkörningar är väldigt, man råkar köra lite snabbare än vad man har tänkt sig. Man ligger någonstans, man växlar ner 1-2 växlar, hamnar kanske på 4, gasar, sen kollar man ner på hastighetsmätaren och bara okej, det var 140-150. Lätt att köra för fort, men fort är kul. När vi körde motorväg uppfattar man också hitvägen till banan har varit bättre, mycket torrare, så man har faktiskt kunnat känna lite mer på bilen, och man uppfattar att den faktiskt är bekväm också. Fjädringen är förstås sportig, men den är inte alls supersnack eller något sånt där. Tyst interiört. De här vägarna var dock extremt släta, så att det är kanske lite svårt att säga, men generellt sett den är tyst interiört, man sitter fint, fjädringen är bra. Extremt kompetent och ärligt talat en rätt bra familjebil, och vi skulle kunna göra så att vi hoppar till baksätet för att visa hur bra att man faktiskt sitter rätt bra även där bak. Som ni kan se, i baksätet sitter jag 185 cm lång med ett par centimeters marginal till taket faktiskt. Så att det är relativt bekvämt baksäte, vilket är som sagt kompetent bil och ger bra komfort för 4 faktiskt. Trots extrem fart. Vi kan notera när vi sitter här bak också, som jag glömde påpeka när vi var fram. Vi har det röda på säkerhetsbältena och även det tyget i sätet då, som ingår i RS bla bla bla, designpaket, interiört bla bla bla. Det går att välja mellan grönt, blått och rött tror jag. Ja, kliver vi alla längst bak kan vi kolla på bagaget också lite snabbt. Jag vet inte om det minns inga VDA-liter-siffror och sånt, men de är väl ungefär som det ska i den här klassen. Det är väl rätt likt som det är en Golf liksom, så det är rätt bra med bagageplats längst bak.
När vi ändå är här allra längst bak på bilen kan vi snacka om avgaspiporna då. Det är ju, ja, på den här bilen är det förstås då sportavgassystem som kostar x antal 10 000 kronor till eller 15 000 kronor tror jag det låg på, jag minns inte exakt. Men redan original så har den klaffar då i systemet som kan ställas helt variabelt. Det ska tydligen vara första gången i en RS-bil det också. So if you run it too sideways and too high in the revs, and the wheel speed difference between front right and front left is too high because of the wheel spinning inside wheel, then it's no ESP, but it feels like that, that they cut the engine and power is going down. Okay. This is what you need to try to avoid, you know. Okay, yes. So it's slightly less revs and slightly less steering angle than he tried. Yes. So slightly less revs, you know, like, and not on the complete opposite lock. Okay. Do you want me to do 8s? No. No, it's fine. Yeah, it's fine. You know, anyway, try to focus with your view on the inside, not to the outside, right? Yes. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, very good. Audi RS3 då. Snabbt, enkelt sagt, extremt kompetent på en bana, men även väldigt bra för till vardags. Sen får vi väl se exakt hur bra den är på banan snart, för det ska vi som sagt göra om ett par sekunder. Kan nämna då att den har en toppfart på en teoretisk toppfart på 290 km i timmen, men då måste man betala extra för ett RS dynamikpaket för typ, jag tror det är 81 000, jag har ju mitt fuskpapper, 81 600 kronor. Man kan köpa till en lite billigare tillväl för 18 800, men då blir toppfarten bara 280 km i timmen. Standard är det förstås 250 som på alla tyska prestandavagnar. 0-100 gör den på 3,8 sekunder, vilket alltså bara för ett par år sedan var det riktigt sportbilsprestanda. Och det säger rätt mycket om hur snabba bilar blir idag. Men 0-100 siffror är lite svårt att kanske jämföra när den faktiskt har, inte riktigt i fel klass, men den har ändå Tesla Model 3 Performance som konkurrent. Som då gör 0-100 en halv sekund snabbare och kostar visserligen 100 000 kronor mer, men då får du 70 000 kronor från staten och slipper 14 000 kronor per år första 3 åren i malusskatt som gäller på den här. Priset på den här Sportback-modellen är 598 000 kronor. Vill man ha sedanen istället är det 607 000 kronor. Och på tal om motståndare så är det omöjligt att inte nämna Mercedes-Benz A45S då. Eller Mercedes AMG heter de väl nu för tiden. Har 20 hästar med, men är lite långsammare till 100, kostar mer eller mindre lika mycket, liknande malusbeskattning, så de är väldigt likvärdiga bilar. Båda har drift mode, så att små skillnader. Men det finns en stor skillnad som gör så att jag med ganska stor säkerhet, utan att ha kört A45, men kan säga att jag föredrar RS3. 5 cylindrar istället för 4. Det är helt enkelt 4 cylindrar känns fasken lite fesigt tycker jag. En annan konkurrent skulle kunna vara BMW M240 i kupé, men den är som sagt kupé. Den har bara 2 dörrar, den har 25 hästkrafter färre, jag tror den är uppe mot en halv sekund långsammare till 100. Kostar 50 000 kronor mindre, men det är väl det enda BMW har som kan gå upp mot den här just nu. Men någon gång kommer det väl en M2 igen då som faktiskt blir en ordentlig konkurrent till den. Nu väntar jag bara på att få komma ut på banan och få testa RS-torksplitten på riktigt, verkligen känna på dem. RS Performance-körläget för att se hur kompetent den är. För att den är kompetent, det kan jag säga redan nu. Då så, vi börjar i Dynamic-läget och sen ska vi gå över till RS Performance-läget då. Det ska vara lite skillnad i fjädringen där. Eller ja, du kan ställa in en Performance för att vara lika hårt som i Dynamic, men de vill visa på tyngdskillnaderna mellan eller mjukhetsskillnaderna mellan den hårda, alltså adaptive fjädringen. Om man tar en hårdare så är den givetvis hårdare, så är den mjukare. På den här banan är den mjukare bättre för det är så bumpy, så man vill vara säker på att inte slå bort grepp och se att alltid har kontakt med marken.
skickar den också mer kraft bak, så det är lättare att gå på lätta ställ ut i kurvorna. RS Performance-läget då som ger dig mer neutral fördelning av kraften för optimal körning runt bana egentligen då. Så nu RS Performance Mode. Det var det snabbare av de två körlägena runt banan. And now maybe you can switch it to performance mode on the back straight, pressing 2 times the RS button on the steering wheel. Ja, så med neutral kraftfördelning alltså fram och bak för att gå så snabbt som möjligt och kanske inte ha riktigt lika kul som man kan ha i dynamic-läget då. Det är lite kul att komma ut med änden i kurvorna, men snabbare då. Och på de här Trofeo R-däcken så har man ju grepp så in i helvete med semislicksen då. Som tur är har det, nu har det börjat regna lite grann, men innan var det ju torrt och det, eller helt torrt, det är väl mer eller mindre nu också för att få känna på de här, och nu fan har man bra grepp alltså. Det för kompetent är väl nästan så man kan tänka det. Det är inte många som, alltså det är ju ändå liksom en busbil det ska vara, känns det som RS3 så här. Undvika vattenpölen. Och då är det här, det går inte att köra på det här viset på banan, inte i närheten. Eller på banan går det givetvis, men det blir mer en banbil när den blir så här jävla snabb än vad den skulle kunna vara en busbil om den hade varit snäppet långsammare. Men som sagt, det är monumental jävla prestanda. RS Performance-läget då, körläget är inställt så att vi har snäppet mjukare fjädring än vad vi hade på än vad vi hade i dynamic-läget, vilket ger en lite, vilket som sagt på den här banan är att föredra. Kan jag säga, där, den här kurvan börjar bli lite blött, både Stippler och jag fick lite småställ ut ur den trots performance-läge som då ska vara mer neutralt då. Men ja, blir det blött så är det. Speciellt då om man har semislick, så blir det väl ännu större. Så det var det. Bankörningen. Nu är det väl en lunch och sen är det väl körning till flygplatsen tror jag. Och som ni ser har det precis börjat regna, så det var tur att vi satt och funderade på om jag skulle ta körningen innan eller efter lunchen. Det var ju en jäkla tur att jag gjorde det innan, för annars hade ju R-däcken där verkligen, eller R-däck, de semislicksen hade verkligen kunnat bli ett problem med så här mycket regn. Och det kände vi ju i ena kurvan där, att det hade börjat bli blött i en kurva. Då gick det direkt lite snabbare på ställ, vilket är trevligt. Väldigt, alltså i princip ingen understyrning om man kör på rätt sätt. Det gäller ju det. Väldigt lite av det i alla fall. Och sen som sagt, väljer du dynamic-läget får du mer överstyrt, så då ska det väl, då var det också ännu mindre understyrning givetvis. Så det, jag har inte kört gamla RS3 tyvärr, men jag tror att det är en uppgradering jämfört med tidigare med hur den behandlar, alltså med mindre understyrning nu än innan. Nu står någon och väntar med en paraply utanför och jag ska hoppa ut och försöka få i mig lite lunch. Thanks. Welcome.